Hi again. Nu har jag varit igång med burpees här i 2 dagar. Det här var dag 2. På golvet kör jag burpees i min morgonrutin. Det slamrar rätt rejält och är hårt på golvet. Så jag tror att det är inte så bra att köra för tätt. Då kommer jag få ont. Men det är min reaktion på att jag behöver öka min rörelse. Förutom att jag promenerar rätt ofta nu. Antingen i skogen eller upp till centrum och handlar och så. Ja, det är ju så. Man är ju det man gör sig till, så att säga. Om man en gång har varit fysiskt aktiv så betyder inte det att man alltid är fysiskt aktiv. Den här medicinen gjorde att jag blev trött och det finns i stort sett bara en säng i min lägenhet och då har jag lagt mig på den och då blir jag passiv. Så enkelt är det. Det var en förfrågan om Q&A här och jag kan ju inte streama. Jag kan bara gå på biblioteket och föra över. Därifrån går det inte att streama. Men det kanske är så att man kan ställa frågor här under denna film så kan jag försöka svara så gott det går. Alltså en liten Q&A här också. Kanske kan vara något. Har inte så mycket annars att säga idag. Det kommer en del roliga förslag i alla fall som att jag ska åka till Örebro och hålla föreläsning. Det är roligt med positiva inviter tycker jag i alla fall. Jag hoppas ju fortfarande på att hitta hjälpare till att börja knåpa ihop helhetsprofil, för det är det som skulle behöva göras. Bygga det. Programmera helhetsprofil. Men jag vet inte vad som kommer och vad som sker. Jag kan bara säga det jag tror, det jag hoppas på i det här. Och göra mitt bästa hela tiden, dag för dag. Positiv är jag faktiskt fortfarande. Det känns som ett verkligen gigantiskt projekt att jobba mot systemet. Och det finns ju många exempel som helst på hur riset ligger till på alla möjliga fronter. Allt ifrån geoengineering till polisen eller vad som helst, myndigheter. Det är i stort sett samma system som vi använder i hela världen. För vi har ju inte tänkt att vi ska behöva förändra ett system. Utan vi ska ha samma system. Eller? Går det inte att ändra på systemet? Hur ska det gå? Det är min fråga. Successivt. Vetenskap ligger i grund. Bye again.